Så nu är det norr strand, vid nästa grund norr strand, och så är jag så här vi är inne i fyra Arne. Det här står ju över störst och snabbt och sagt så är vi inne i rävlig. Jag följer en jeep och nu såg jag dit. Och så kyler det, då kommer vi till den stora hiler. Det är så som är för Arbra 4 att få hett Jordan, så östnö nästa männer norr strand kunde få det sig sikrar av köjner. Välje tog så himla hattarna in den 8 november. Gott väl.